morgon. Då har vi kommit fram till fredag den 9 mars och det är dags att spisa in Arvingarna denna kväll, denna vinterkväll. All right, i mars månad. Damer och herrar, då säger vi hjärtligt välkomna till Casino Cosmopol här ikväll. Så är det vi Arvingarna som står för musik. Tre olika sätt ska det bli ända fram till klockan ett. Och vi kör igång, så får vi se om det är någon som vill ta sig upp på dansgolvet om ni har lust med det. Annars får man gärna stå och hänga i baren och lyssna också. Det går så fint till också. Yes, varsågoda!